Välkomna till Stockholms universitet och forskardagarna. Det är 13:e året i följd som vi gör det här. 2 dagar fulla med kortföreläsningar där de som har disputerat under året presenterar sin avhandling och sin forskning. Och idag ska ni få lyssna till Jan Oberg som är idéhistoriker och som ska tala om Saltsjöbadsandan och på spaning efter den svenska modellen. Och det handlar om arbetsgivare och storstrejkerna under tidigt 1900-tal. Föreläsningen håller på i 35 minuter. Sen får ni möjlighet att ställa frågor i 10 minuter också. Och Jan finns dessutom tillgänglig i forskarkaféet efter föreläsningen. Och det är ute i gatuplanet hus A bortåt i huskroppen i det som heter Stories. Där finns forskarkaféet. Och jag kommer i slutet av föreläsningen att dela ut kaffebiljetter till er. Så är ni välkomna dit. Jag kommer också skicka runt en lista nu där ni får skriva upp era e-postadresser. Vi vill väldigt gärna ha era synpunkter i efterhand och kunna mejla ut en utvärdering. Men vi sparar inte adresserna sen, så det är verkligen bara för det här tillfället. Men vi hoppas att ni vill göra det. Och den som är med i utvärderingen deltar också i utlottningen av en hoodtröja med Stockholm Uni-loggan och en termos. Så det finns en liten extra lockelse med det här. Men vi vore väldigt tacksamma för det. För vi hoppas naturligtvis att vi ska göra det här många gånger till och ännu bättre. Men det är roligt att det är så många här. Och vi webbsänder också det här, ska jag säga. Så att ni vet att ni kommer att ligga kvar sen som i en sändning som ligger på vår hemsida su.se. Men då säger jag välkommen till Jan Berg. Tack. Jag är förmodligen den äldsta som har disputerat eller doktorerat vid Stockholms universitet i år. Det beror på att jag har gjort andra saker tidigare i livet. Jag är från början ekonom, har gått på Handelshögskolan en gång i världen. Och sen har jag varit rätt många år verksam i näringslivets olika organisationer. Och industrin framförallt. Och när jag så småningom drog mig tillbaka från det fick jag chansen att forska lite grann. Och den tog jag. Så att den här avhandlingen lades fram, den handlar alltså om arbetsgivarpolitiken första decenniet i stort sett på 1900-talet. Och det är en period som är högdramatisk, inte bara på arbetsmarknaden utan överhuvudtaget i svensk politik. Olika idéer står mot varandra och kämpar om herraväldet. Socialdemokratin växer fram. Liberaler och konservativa står emot dem. Arbetsgivare och fack börjar konfronteras. Och det är väldigt ont om spelregler fortfarande. Rösträtten är fortfarande någonting som bara omfattas av ett fåtal svenskar och naturligtvis enbart av män i landet. Så att stora förändringar förestår, men, och då blir det mycket turbulens. Så här ser själva boken ut. Och den visar då ett stormigt upprört hav som ni kanske kan ana med en smal passage där två släkta fyrar inte ger så mycket vägledning. Någonstans lite längre bort kan man ana en ljuskägla från en fyr och en liten röd prick som markerar att det finns en och annan grynna på vägen att ta sig fram i. Stark symbolik, hoppas jag. Och sen ser man en massa begrepp skymta fram här som bokstäver i vattnet som dyker upp i avhandlingen. Strejk och lockout och arbetets frihet och föreningsrätt och allt vad det annat är. Nu trycker jag och då kommer jag dit, men nu kom jag dit. Den här själva boken som innehåller faktiskt 400 sidor. Den utgår från tre arbetsgivare som var aktiva verksamma under den här tiden. Och som var kända och berömda och framgångsrika. Den första är John Bernström, chef för Separator, som så småningom senare hette Alfa Laval. Han gjorde det företaget till ett världsföretag redan på 1890-talet från att ha varit en ganska ekonomiskt skakig uppfinnarverkstad innan han trädde in och tog hand om rodret. De här mjölkseparatorerna som revolutionerade mjölkhanteringen inom jordbruket, som ni kanske har
läst om någon annanstans. Nu ska jag trycka åt rätt håll. Den andra är F. Rudolf Fredrik Berg, den första chefen för Skånska Cementaktiebolaget, som började med att utvinna cement på 1870-talet nere i Limhamn, men som växte ut till en mängd andra aktiviteter, bland dem det byggentreprenadföretaget som han också hann starta, Skånska Cementgjuteriet, numera heter det Skanska och är ett världsomfattande entreprenadföretag. Och den tredje, Theodor Adelsvärd, den moderna Åtvidabergs och Åtvidabergs industriers grundare. Han var baron, högadlig. Han var samtidigt en entreprenör och omvandlare av industriell verksamhet och också politiker. Fast det handlar inte så mycket min avhandling om. Men han blev senare finansminister, liberal sådan. Alla tre de här var dels framgångsrika industriledare i sin tid, dels också aktivt verksamma med att forma arbetsgivarorganisationerna som bildades under 1900-talets första decennium. Och det är därför de tre är så att säga handplockade av mig för att vara studieobjekt i den här studien. Jag tyckte det var roligare att utgå från personer än att bara studera organisationer som sådana. Därför att då ser man också varför blir det organisationer, hur växer de fram, vad är det för idéer och för utveckling som formar dem. Men de här tre var också valda för att jag ville se hur det, under den här dramatiska perioden, det är alltså 13 år det handlar om, 1897-1909, och det händer mycket som vi ska se under de åren. Jag ville se hur de här tre, hur deras idéer utvecklades och möjligen förändrades under perioden. Det fanns alltså indikationer i tidigare forskning på att det hände åtskilligt i huvudet så att säga på de här herrarna när de mötte den nya arbetarrörelsen. De fick tänka om, flera av dem. En del lyckades göra det tidigare än andra och det handlar också i hög grad den här avhandlingen om. Nu ska vi trycka åt rätt håll igen. Något lite kort om förhistorien från 1860-talet och framåt. På 1860-talet hade vi en liberal reformvåg i svensk politik. Då kom näringsfriheten, då kom föreningsfriheten, då kom nya kommunikationer, började växa fram med statligt, statligt understöd, framförallt riksnätet av järnvägar, men också ett modernt post- och telegrafväsende. Det var det som förlöste den industriella expansionen, naturligtvis tillsammans med den teknikutveckling som hade skett och skedde parallellt med det. Vi fick alltså ett antal nya industrier. Vi fick en ny samhällsgrupp, en ny samhällselit, nämligen industriledarna. Och vi fick en mirakulös, kan man säga med internationell jämförelse, med en mirakulöst snabb industriell utveckling under några decennier som lyfte Sverige från en fattig jordbruksnation i norra Europa till ett begynnande välståndssamhälle. Inte med dagens mått med kanske, men i förhållande till vad som hade varit tidigare. Samtidigt, och det var också ett resultat av de här reformerna på 1860-talet, så skapades förutsättningarna för folkrörelsernas, nykterhetsrörelsen, frikyrkorörelsen. Konventikelplankatet avskaffades också på 1860-talet, som ni kanske vet. Det vill säga, det var alltså inte förbjudet som i Mobergs Utvandrarna att ägna sig åt gudstyrkan i andra former än i statskyrkan. Men vi fick frikyrkor och vi fick fackföreningar. Vi fick en inflyttning från land till stad naturligtvis parallellt med det här. De här nya industrierna växte i städer och i tätorter. Och fackföreningarna började växa fram på 1880-talet och framförallt på 90-talet. Vilket ledde till att arbetskonflikterna ökade kraftigt. Man mobiliserade för att rätten att ha fackföreningar till att börja med, som inte var självklar alls, och naturligtvis förbättra arbetsvillkor, löner, arbetstider och annat. Än så länge fick fackföreningarna tampas mot enskilda företag som inte var organiserade på sin sida på 1890-talet.
periodens viktiga händelser, alltså den period jag då skriver om. Det här då är en översikt och sen ska vi gå lite mer in på var och en av de här så mycket vi nu hinner. Storstrejken 1902, den kallas ofta också rösträttsstrejken. Det var alltså inte en facklig strejk utan en politiskt ledd storstrejk. En tredagars strejk som proklamerades av Socialdemokratiska partiet till stöd för rösträttssträvandena. Vi hade flera verkstadskonflikter som var omfattande och störde hela landet som slutade så småningom med det första kollektivavtalet, riksavtalet för verkstadsindustrin 1905. Vi hade något som hette decemberkompromissen, den första överenskommelsen mellan Arbetsgivarföreningen och LO 1906-1907. Då hade alltså Arbetsgivarföreningen kommit igång och varit verksam några år. LO var bildat redan på 1890-talet. Vi hade en stor hamnkonflikt 1908 med ett attentat i Malmö, sprängningen av ett logementsfartyg som hette Amaltea som hyste ett antal engelska strejkbrytare som sprängdes av svenska ungsocialister. Och där en person omkom och 20-tal skadades. Och vi hade som en kulmen på den här perioden då storstrejken, storkonflikten 1909 som varade i 3 månader. Och jag ska hinna säga någonting om alla de här händelserna. Det blir ganska kort och det blir inte så mycket om de här 3 personerna. De kommer bara att skymta förbi här. Min avhandling handlar desto mer om personerna och utgår så att säga från dem. Och de har varsitt omfattande kapitel i avhandlingen. Rösträttsstrejken maj 1902. Det var alltså en 3 dagar lång nationell strejk, arbetsnedläggelse i hela landet 15-17 maj 1902 som var utlyst av Socialdemokratiska arbetarpartiet. Partiet hade grundats i slutet på 1880-talet och hade vuxit så sakteliga under 1890-talet. Parallellt med fackföreningsrörelsen, än så länge var inte så att säga samröret mellan dem fullkomligt självklart så som vi har kommit att tänka på det i senare tid. Men den här strejken var alltså utannonserad inte av facket, den var faktiskt utannonserad mot vissa av de fackliga organisationernas intentioner. De gillade inte det här och det blev uppenbart under det som blev fortsättningen av den här strejken. Det var i alla fall kanske någonting sånt som 120 000 människor som i 3 dagar i maj 1902 såg till att Sverige stod ganska stilla. Man samlades i stora skaror utanför riksdagshuset i Stockholm och man sjöng eller deklamerade eller bägge delarna, bland annat Werner von Heidenstams medborgarsång som var skriven några år tidigare. Rösträtten var ju en angelägenhet inte bara för arbetarsidan utan det var också en angelägenhet, en fråga som drevs av liberala krafter inom borgerligheten. Och dit hörde åtminstone på den tiden Werner von Heidenstam och han skrev den dikt som heter Medborgarsång med de berömda raderna som ni kanske har hört. Det är skam, det är fläck på Sveriges baner att medborgarrätt heter pengar. Det vill säga man för att ha möjlighet att rösta, rätt att rösta, så skulle man ha viss inkomst eller viss förmögenhet och det var uteslöt i praktiken huvuddelen av den arbetande delen av befolkningen. Förutom att det uteslöt hela den kvinnliga delen av befolkningen. Att man skulle demonstrera i form av en strejk som också var en arbetsnedläggelse, det var kontroversiellt. Demonstrationer hade man gjort tidigare, men då gjorde man det på söndagar när man var ledig. Och därför väckte det här oenighet både faktiskt också på arbetarsidan
Metallarbetarförbundet som var det viktigaste stora facket redan då, de hade varit verksamma sedan slutet på 1880-talet, de var internt emot den här strejken och sa ni kan fortsätta med demonstrationer, ordna strejker, det är fackets sak, det är inte partiets. Men det blev i alla fall den här strejken. Och på arbetsgivarsidan var man inte heller säker på hur man skulle förhålla sig till det här. Många gav ledigt och tyckte, och en del tyckte nog att det här var ganska sympatiskt att strejka för rösträtten. Andra gjorde det mer eller mindre motvilligt, men ändå. Men John Bernström, som var då chef för Separator, som var Stockholms största verkstadsföretag, han gav icke ledigt. När de kom till honom och sa att de ville ha tre dagar permission för att strejka, så sa han, det får ni inte. Jag kan inte stoppa produktionen, ni kan demonstrera på söndagar istället om ni vill. Men vi stänger inte fabriken, och då sa de, vi strejkar ändå. Och då pekade han på företagets ordningsregler som sa att är man borta mer än 2 dagar utan lov, då har man sagt upp sig. Och så strejkade de i alla fall. Han sa, jaha, då har ni sagt upp er. De fick brev att ni är allihopa, ni har slutat. Och ni får söka era jobb en och en om ni vill komma tillbaka. Och vi kommer att ta in dem vi vill, och de vi inte vill ta in, dem tar vi inte in. I praktiken så betydde det att han använde det här tillfället till att göra sig av med socialistiska agitatorer som han ansåg var en liten minoritet bland hans arbetare, som hade lyckats agitera upp en stämning för att där många egentligen trodde han var emot att strejka, men inte vågade säga annat än att de skulle vara med. Det här slutade, det är en dramatisk historia, jag har skildrat den rätt utförligt här, bland annat därför att den är inte särskilt ihågkommen i svensk historieskrivning. Där man annars har skrivit om den här rösträttsstrejken som en väldigt lyckad insats från till främjandet av rösträtten och de här 3 dagarna och Heidenstamsagan och allt sammans. Men det här var en stor minuspost, därför att det slutade efter en månads strejk med att de fick krypa till korset, arbetarsidan, söka sina jobb ett och en tillbaka. Och det slutade med att flertalet visserligen fick komma igen, men 200 av de 900 cirka som hade strejkat, de hamnade ute i kylan. Och de hade alltså blivit stämplade som besvärliga agitatorer, och i praktiken betydde det nog att rätt många av dem var tvungna att emigrera. Det var alltså ett tuffa tag. Men där ställdes här, kanske på första gången på sin spets, den motsättning som finns mellan två principer som kommer igen på många ställen i min avhandling. Det är en princip som arbetsgivarna hävdade, som de kom att kalla så småningom för arbetets frihet. Och det betyder först och främst att vi anställer de vi vill ha, antingen de är organiserade eller inte. Och vi anställer när vi behöver, och vi avskedar när vi behöver, och det bestämmer vi. Medan alltså arbetarsidan, som då hade faktiskt gjort en del framstötar lokalt om att då och då själva vara med och bestämma om vilka som skulle anställas och inte anställas, och ibland hade lyckats få en del mindre företagare att i praktiken tvinga in en del anställda i facket som inte ville vara med där, eller rent av avskeda icke-fackligt anslutna till förmån för sådana som var fackligt anslutna. De fick alltså nu klart för sig, framförallt genom Bernströms agerande, att det här var den princip som nu gällde från arbetsgivarsidan. Bernström sa alltså, ni får gärna organisera er fackföreningar, jag krånglar inte med det, ni får bilda vilka föreningar ni vill, men jag anställer å andra sidan vem jag vill. Och slutresultatet blev alltså detta. Där stod alltså två idéer egentligen i grunden oförenliga emot varandra. Till detta hörde då också att under den här tiden, under den månad det tog innan arbetarna så att säga slängde in handduken och bestämde sig för att söka sina jobb tillbaka, så hade Separator rekryterat några hundra
som de kallade arbetsvilliga och som arbetarsidan såg som strejkbrytare. Folk som kom genom annonsering från tidningar i landsorten och på andra sätt. Man ska alltså veta att på den här tiden var kanske inte mer än 20-25% av industriarbetarna i Sverige fackligt organiserade. I separator var de kanske uppemot 50% och det var väldigt mycket. Men ändå inte fler än så. Va? Och det var alltså en stor del av arbetargrupperna på den tiden som fortfarande var tveksamma eller rent av fientligt inställda till de fackliga organisationerna. Antingen därför att de inte politiskt sympatiserade med socialdemokratin, som ju då ofta tog sig ganska militanta uttryck i sin verksamhet på den tiden, eller av andra skäl, inte så sällan av religiösa skäl faktiskt. Religionen spelade vid den här tiden en betydande roll för hur folk tänkte i olika samhällsklasser, både på arbetarsidan och faktiskt också bland arbetsgivarna. I alla fall, det här resulterade i att de första arbetsgivarorganisationerna grundades. Bernström blev ordförande i det som hette Verkstadsföreningen och grundades 1902. Och han styrde dess verksamhet med stor bestämdhet under de närmaste 8-10 åren. Det som hände med 1903-1905 går jag ganska snabbt över. Men det var ett par verkstadskonflikter. Det var faktiskt så att Samme Bernström drog igång en egen konflikt 1903, för att när Verkstadsföreningen var bildad, ganska mycket kan man säga för att demonstrera att nu har vi organiserat oss på arbetsgivarsidan och vi har alltså skaffat oss nya muskler, så att säga. Ni möter inte i fortsättningen företagen en och en om ni strejkar, utan ni möter en samordnad arbetsgivarsida. De gjorde en demonstration med en lockout, alltså där man alltså utestängde arbetarna från arbete med utgångspunkt från en liten, egentligen grunden mycket obetydlig lokal konflikt nere i Skåne. Men gick då, får man nog säga, ordentligt på pumpen. Det blev ingen framgång. Arbetarsidan visade sig vara väl organiserad. Den konflikten fick låsas av efter medling och med ett oavgjort resultat, men var nog en ganska snopen utgång för det första, verkstadsföreningens första konflikt. Sen följde en lång förhandlingshistoria under 1904-1905 när man insåg att man skulle försöka komma överens om spelregler på arbetsmarknaden som inte egentligen fanns några bra. Man kan säga att väldigt mycket av det rabalder som 1890-talet och även det tidigare 1900-talet karakteriserades av, det var alltså bristen på spelregler. När får man strejka? När får man utlysa lockout? När ska man vara skyldig att förhandla? När ska man eventuellt vara skyldig att acceptera medling och kanske skiljedom? Det fanns alltså inga överenskomna sådana spelregler. Här försökte man nu för första gången faktiskt att hitta fram till några sådana. Men, och det lyckades så småningom efter ytterligare en lång verkstadsstrejk 1905 som sammanföll med Norgekrisen i Sveriges utrikespolitik. Ni vet att unionen med Norge upplöstes ju 1905. Och det skedde alltså samtidigt som hela en stor del av svensk industri stod stilla. Så det var ett dramatiskt år på flera sätt. De frågor som man delvis lyckades ena om inom verkstadsindustrin var dels att överenskomna minimilöner. Någonting som inte heller fanns tidigare. Man skulle alltså inte kunna avtala om hur låga löner som helst. Utan det blev alltså det första avtalet där det stadgades för en hel bransch att minst två så mycket i timmen ska man ha betalt om man jobbar i den här industrin. Men det som man fortfarande inte kunde enas om, det var de här olika synsätten på om man rätten att använda arbetsvilja eller strejkbrytare beroende på vems sida, vems perspektiv man anlade under konflikt. För arbetsgivarna ansåg att som princip att okej, om vi har en grupp arbetare i företaget här som strejkar, men en annan grupp som är fortsättare och villiga att arbeta och kanske sådana utanför företag som är villiga att ta de jobb som bjuds, så då använder vi dem. Medan då
den fackliga arbetarsidans politik naturligtvis då var att dels att värva så många medlemmar till sina föreningar som möjligt och dels att avskräcka andra som ville ta jobb under strejk från att göra det. Och det kunde då där kunde man tillgripa ganska handgripliga metoder många gånger som det finns åtskilliga vittnesbörd även i tidigare historier om. Den här decemberkompromissen tror jag i stort sett att jag hoppar över. Tiden medger inte att jag går in på den. Men det var det första principavtalet mellan SAF och LO där RFBerg spelade en roll som tillskyndare. Han insåg tidigt, och det är hans stora bidrag i den här boken, att istället för att tillgripa taktiken söndra eller härska gentemot den fackliga sidan så borde arbetsgivarna se det som i sitt intresse att man hade starka organisationer på bägge sidorna. För hade man starka organisationer på bägge sidorna, det var ju vad vi långt senare fick, va? Men vid den här tiden så var det inte så. De var under uppbyggnad på bägge hållen. Men hade man starka organisationer på bägge sidorna som omfattade så många som möjligt, då skulle de vara så starka så att man skapade en slags balans, nästan en terrorbalans skulle man kunna säga. Och genom det skulle man alltså minimera risken för strejker som kostade väldigt mycket pengar, arbetsinställelse. Det var ju vad Sverige hade plågats av på 1890-talet och fortfarande visst periodvis gjorde på 1910-talet i de här konflikterna som då blev färre men samtidigt större och mer omfattande. Och han hade viss framgång med det när decemberkompromissen träffades, för där låg alltså ett embryo till det som långt senare blev Saltsjöbadsavtalet. Men det var ett bräckligt embryo. Det ledde till efterdyningar, det var oenighet på arbetsgivarsidan om det där avtalet var särskilt lyckat att träffa, om man hade gått för långt i tillmötesgående mot facket. Och det ledde senare 1907 till ett maktskifte inom SAF där en mera hårdför ledning under som det så småningom skulle visa sig under Hjalmar von Sydow blev tillsatt. Och dessutom så avled Berg hastigt i sjukdom i slutet av 1907, och därmed var den rösten som då hade talat väldigt starkt för samförstånd, förhandlingar mellan parter som måste se varandra som lika berättigade, den var då borta. Sen är vi framme vid storstrejken. Och utgångsläget, det skildrades så här i en teckning i en tidning i Stockholm någon gång i början av 1909 eller kanske i slutet av 1908. Den här Amaltea-sprängningen får jag också hoppa över, men den ingick i en stor konflikt i hamnarna som spred sig till hela landets hamnar 1908 och som så småningom kunde lugnas ner och faktiskt blåsas av med hjälp av att Landsorganisationen, som då hade det här decemberkompromissen från ett år tidigare stödja sig på, lyckades med stor möda övertyga Transportarbetarförbundet, som var en av medlemmarna i LO där hamnarbetarna fanns, att den här konflikten måste läggas ner, fast det var väldigt surt och satt långt inne för dem. Så att det var en stor konflikt på gång där 1908, men som blåstes av i sista minuten. Men det blev bara ett uppskov med ett år. 1909 så kom alltså storstrejken, som började med ett lockout-hot från Arbetsgivareföreningen där man då skulle demonstrera sin tillväxt och att man var en stor och stark organisation. Och det var alltså ett hot som var baserat på ett antal små lokala konflikter som man hade samlat ihop och sagt att de här 7 eller 8 lokala konflikterna, de håller på att sprida sig. Nu måste vi lösa dem allihop på ett bredde inom viss tid, annars så gör vi lockout för hela landet. Och då, lockout betyder ju då att då blev arbetarna utan arbete och fackföreningarna fick betala understöd, och på det viset satte man alltså press på den fackliga sidan. Och LO
svar var då att utlysa storstrejk som kom en vecka senare. Det första var i slutet på juli, det andra i början på augusti 1909. Det vill säga då strejkade inte bara LOs medlemmar som i det laget var ungefär 150 000 utan de drog med sig ungefär lika många industriarbetare till som alltså var oorganiserade. Men som sympati strejkade med LO-medlemmarna. Det som hände efter också någon vecka var att typograferna, alltså de som var nyckelpersoner för hela pressens utgivning i landet, bestämdes för att gå i strejk. Och det var kanske det stora strategiska misstaget på arbetarsidan. Därför att typograferna hade fredsplikt i sitt avtal. Det vill säga att när de strejkade, till skillnad från flertalet andra grupper, när de strejkade så var det ett avtalsbrott. Och deras strejk riktades alltså mot det fria ordet och därmed svängde sympatierna som från början i första veckorna i storstrejken till rätt stor del hade varit en sympati för arbetarsidan i den liberalt sinnade delen av borgerligheten. Och den var ganska stor på den tiden. Den svängde nu när typografstrejken kom och man så att säga ströp det fria ordet genom att man ströp tidningsutgivningen. Och riktades emot dem. Och det gjorde också att regeringens intentioner att gå in som medlare, de sköts upp. Det blev inget av. Man bestämde sig alltså för den borgerliga regeringen att det här måste alltså visa sig vara ett misslyckande. De får inte fortsätta på det här sättet. Därför att kommunikationer står still, tidningar står still, spårvägsarbetare och andra strejkade sophämtare tror jag delvis också. Så att LO fick, och LO hade inga fonder för att understödja så här många arbetare. Man fick slå till successiv reträtt. Och det blev så småningom en ganska överväldigande seger för Arbetsgivareföreningen. Teodor Adelsvärd, som jag inte hinner säga så mycket mer om här, han var en av de få inom Arbetsgivareföreningen som då opponerade sig. Han såg alltså långt, precis som Ersberg, som vid det här laget var död, hade gjort och sa att hittar man inte något anständigt slut på den här konflikten, då kommer vi att ha urusla relationer med arbetarsidan för evigheter framåt. Och då kommer vi att få fortsätta småstrejker och elände, precis det som vi har velat undvika. Men han var en ganska ensam ropandes röst i öknen. Och han lämnade efter storstrejken ganska snart arbetsgivarorganisationerna. Jag har några, jag ska säga någonting ganska kort bara om de motstridiga idéer som stod mot varandra. Min tid är nästan slut. Därför att det här är ju en idéhistorisk avhandling och i min analys har jag då försökt analysera dels de idéer som så att säga över den här stora klassgränsen i samhället står emot varandra. Arbetets frihet gentemot klassolidariteten, föreningsfriheten, friheten att organisera sig, men också som arbetsgivarna hävdade friheten från att kunna stå utanför en organisation om man ville. De två rättsuppfattningarna, arbetsvilliga kontra strejkbrytare, det var alltså två synsätt på samma företeelse som visade sig väldigt svåra att förena. Och individuella avtal jämfört med kollektivavtal, det var ändå så att kollektivavtalet som avtalsform hade vunnit insteg under den här perioden. Det var ju arbetarsidan som drev den frågan, men så småningom insåg även så sakteliga arbetsgivarna att den hade fördelar även för dem. Men sen fanns det också, bara för att snabbt visa det, inom de olika lägen, olika idéer som stod mot varandra. Det var alls inte så att det fanns en arbetsgivarsyn och en arbetarsyn. Det fanns revolutionärer och reformister på arbetarsidan. Det fanns olika synpunkter på hur mycket politiskt fackligt samröre man skulle ha. Om den här med identitet mellan LO och förbund och partiet var det man borde eftersträva, eller om det fackliga skulle hållas skilt från det politiska.
olika politiska religiösa synsätt. Och här fanns alltså, som jag har lite antytt redan, den gamla auktoritära patriarkala synen som så sagt byttes ut hos några mot en syn på att man måste bejaka arbetarsidans emancipering och framsteg. Både Berg och Adelsfärd blev alltså under den här perioden ganska så tydligt omvända till en insikt om detta. Va? Från att från början har varit mycket patriarkala arbetsgivare även de. Bejaka eller bekämpa facket och olika politiska och religiösa synsätt. Ja, man kunde vara liberal eller man kunde vara konservativ som arbetsgivare, och det spelade kanske också en ganska stor roll för hur man såg på det hela. Bernström var konservativ, satt i riksdagen som sån. De andra två var liberaler. Och min sista bild som jag ägnar en del resonemang kring i slutet av avhandlingen, begreppet legitimitet, som jag har hämtat från sociologer som har forskat kring organisationer och organisationers sätt att vara. Organisationers drivkraft, till skillnad från företag, strävar efter lönsamhet och överlevnad. Organisationers drivkraft, menar då vissa organisationsforskare, det är strävan efter legitimitet. Att vara legitim, dels bland sina medlemmar, inre legitimitet, dels i omvärldens ögon, yttre legitimitet. Och de där två legitimitetsbegreppen har naturligtvis med varandra att göra. Men man kan menar jag, utan att jag nu går in på det mer än att bara nämna det, man kan alltså i mycket av organisationernas, på bägge sidors, agerande under den här perioden se deras behov av att stärka och bygga ut sin legitimitet i förhållande till sina egna medlemmar, men också i förhållande till omvärlden och allmänna opinionen, inte minst, som under den här perioden trädde fram som en viktig påverkande faktor och bidrog inte minst till att SAF till sist fick bestämma sig för att avsluta storstrejken för sin del i november 1909. Tack och slut. Tack så mycket. Och då är det dags för er i publiken. Och jag kommer att gå runt med mikrofonen till er som vill fråga. Måste man hålla in? Socialdemokraternas makt, alltså under 1900-talets början, hur stor var den egentligen? Alltså då man inte hade rösträtt, de flesta fattiga, så det var ju de rika som fick rösta. Mm. Ja, den var ju parlamentariskt var det ju liten. Va? Branting valdes in som den första på ett liberalt mandat faktiskt, med hjälp av liberalerna 1896 eller 98-96 tror jag. Sen kom det ytterligare tre socialdemokrater i riksdagen någon gång 1902. Och då var de fyra. Så de, och sen, men sen vidgades ju rösträttens möjligheterna, de här inkomststräcken, rätt så ordentligt. Och från 1907-1908 så var man i praktiken mycket nära en allmän rösträtt för män. Va? Medan kvinnorna, det skulle ju dröja mycket längre nu. Så att det är klart att det växte under den här perioden starkt, det politiska inflytandet för dem. Det gjorde det. Tack så mycket. Någon mer? Du kanske kort kan... I titeln så skrev du på spaning efter den svenska modellen. Nej. Nej, inte på spaning efter. Nej, inte den svenska modellen. Svensk. För den fanns inte. Nej, precis. Som begrepp. Det var dit jag ville komma. Så det är viktigt. Ja, en svensk modell. Mm. Men ja. Så småningom så ledde då detta till den svenska modellen. Du kanske kort kan bara... Ja. Jo, alltså den svenska modellen, ja, det är ju ett lite mångtydigt uttryck, men om vi håller oss till det som gäller för arbetsmarknaden, arbetsmarknadsrelationer, så brukar man ju med det mena någon slags balansmodell, samförståndsmodell, jämviktsmodell mellan arbetsgivare och fack. Va? Och ofta då peka på det som uppnåddes i Saltsjöbadsavtalen 1938. Och då man gjorde just ett avtal som innehöll spelregler för hur det skulle gå till på arbetsmarknaden, vilket man ända så länge som så till stor del hade saknat, i varje fall mellan de här två huvudorganisationerna. Men sen har ju den svenska modellens innebörden av det förflyttats, och den har dödförklarats och ändå lever den på något vis som begrepp. Den är ju för mig ett slags utopi egentligen, vars innehåll så att säga
förflyttas på något vis och utvecklas med tiden och något som men det är som utopi är den ju ett väldigt precis som folkhemmet ett sånt här begrepp som har visat stor livskraft under hela 1900-talet. Någon annan som vill ställa någon fråga? Jag sticker emellan. Ja, där har vi en. Hur tror du att Sverige kommer se ut om 100 år? Tror jag. På arbetsmarknaden? Men. Ja, exakt. Ja, ja. Ja du, det är en bra fråga för att säga. Nej, ja, om 100 år. Ja, vad hade de här herrarna som jag skriver om trott att det skulle se ut om 100 år från då? Det är väl... Men kommer vi ha ett mer liberalistiskt samhälle eller kommer vi tillbaka till det här socialistiska samhället, tror du? Det kanske är helt nya andra idéer som det kanske inte är den här gamla ytterlighets höger- och vänsteruppfattningarna som kommer att vara dominerande då. Vi kanske har fått in andra krafter i politiken som går på andra dimensioner. Vad vet vi? Och vad vet vi om hur världens maktcentra kommer att se ut då? De kanske har förflyttats långt från vår del av världen och den västerländska civilisationen. Jag vågar inte svara på det, men det kan vara intressant att hålla ett kvällsdiskussion om man har några timmar på sig. Det kan vi göra någon gång, du och jag, och några till. Ni kan bjuda in mig till en sån. Får jag fråga, vad kommer ni från olika skolor, gymnasier eller så? Ja, alla möjliga. Vad kul. Jag ska säga, jag har fått faktiskt, om jag ska skryta lite grann, rätt många som har läst den här avhandlingen sedan den kom och sagt att den inte är särskilt svår. Jag har faktiskt bemödat mig om skrivaren som ska kunna läsas även av icke-idéhistoriker eller andra historiker eller akademiker. Är det så att någon rent av får för sig att ni skulle vilja köpa den, så har jag några exemplar med mig. Idag kostar den 100 kronor, annars kostar den 200. Så att det är ett specialpris för er som har varit trevliga att vara med just idag. I så fall kan vi ta det borta i det här kaféet. Okej. Okay. Någon mera fråga? Okej. Okay. Då tackar vi er och Jan. Ja. Ja.